golvet har blivit lava inne i pandaihuset. Och självklart ska jag och Jumi se vem som är bäst på att klara av hinderbanan. Oh, där borta står jag och styr en drönare. Nej, nej, den ramlar! Skojar du med mig? Och dagens deltagare är först och främst Jumi. Hennes specialitet är, jag vet inte. Men däremot så är jag den andra deltagaren och min specialitet är typ allt. Oh! Just det, vi har också en sista deltagare. En hemlig deltagare. What? 3, 2, 1, kör! Okej, vi börjar bli lite försiktigt här. Vi får inte ramla av banan. Ej, Hina! Du är på rött! Du är lava nu! Du är redan ute! Böckerna, gymnotomeböckerna. Wow! Vad ska vi göra här då, Tomu? Oh, vänta, vilken var det nu igen? Vänta, ja! Det var väl det här, va? Nej! Oh, nej, du ska... Nej! Slå inte så hårt, Tomu! Okej. Yes, bäst att beskylla oss. Okej. Ska vi se. Tomu, du... Kan du ju av min mic? Är jag godkänd nu, eller? Okej, då ska vi se. Ja, just det. Ett stort steg här. Jag ska lova, jag ska få den bästa tiden. Åh, det här är superlätt ju. Wow! Hur ska vi sköta, ska vi göra det här då, Tomu? Hallå, det är jag som får testa hela den här banan. Det är lite bra att du är ut först, Jumi. Oh, det här var ju superlätt. Wow! Wow! Oh, nej, okej. Jag sa, nu. Så här gör vi med Tomus huvud. Hej, Jumi, vad snackar du om? Vänta, ska jag poppa ballonger här? Men en ballong är borta, vad är den? Åh nej, måste jag ta mig ner dit? Men hur ska jag poppa dem då? Du har ju där nere. Wow! Tog du med naglarna? Ja. Wow! Okej. Om vi gör så här då. Jag får försöka göra det här på ett lättare sätt. Så. Och inte det där. Lavan. Ah! Så! Fort! Jag klarar mig, va? Fort! Nästa! Okej. Vänta, jag måste få en liten kudde här. Och över. Det här går ju lätt som en plätt. Och snart in i mål snart. Bra jobbat, Jumi. Men nu är det dags för min tur. Okej. Okej, du hade rätt, Jumi. Det här var farligt alltså. Ja, jag vet. Vi ska försöka ta de här då. Oh, nej, varför går vi på våra egna böcker? De här böckerna som är reklam med Pandai. Wow! Finns att köpa på pandai.se. Okej, då ska vi se här. Jag tar den här blåa. Okej, då ska vi se. Nej! What? Ja, just det. Du kan ju kasta dem där. Här får du! Nej. Hur går det egentligen, Tomu? Jumi! GoPron har fastnat! Au! Skojar du med mig? Du ser ut som en tjuv nu. Jumi, jag får inte på mig det hela! Ja, jag lyckades ju. Ja, om du inte får på den. Ja, Jumi, jag får inte på mig den här! Men om du inte får på den så blir det straffpoäng. Okej, jag tar straffpoängen. Va? Okej. Okej. Fokusera nu, Tomu. Okej, det här var faktiskt väldigt, väldigt läskigt. Yes! Okej. Wow! Ursäkta, vad som hände där? Straffpoäng igen, skojar du med mig? Åh, det var tilläggspoäng. Tillägg för tiden. Ingen såg det där, va? Varför är jag så dålig på det här för? Okej. Jumi! Jag har inga naglar, så jag kan inte fixa det här. Har vi ingen nål? Men det ska finnas en nål. Jo, där har vi nålen. Okej. Där har vi nålen. Okej, jag hatar ballonger! Nej! Okej. Okej, fort. Jag ligger redan efter, känns det som. Framåt nu.
Jo, men det här gör ju ont i fötterna att gå här. Ja, jag vet. Går det bra eller? Okej. Skojar du med mig? Jag tror jag grejer det, va? Ja, det tror jag. Jag tror faktiskt det. Och nu är det faktiskt så att vi har en sista deltagare här. Och det är ingen mindre än... Någon som rimmar på rumbi, numbi, zumbi, nambi, mumma. Inte nambi, men kanske det är ingen mumbi! Men det visste ni säkert redan. Go, go, go! Du får inte vara rädd, mumbi! Och ta det lugnt, vännen. Mumbi har ju så stora fötter, så jag vet inte hur det här kommer att gå om jag ska vara ärlig. Härligt, ett steg i taget. Mumbi, kämpa Mumbi, kämpa, jag hejar på dig. Oh, just det, Mumbi ska inte på sig en tröja här. Men hur ska det gå till egentligen? Okej. Bra jobbat Mumbi, go go go. Jag vet inte riktigt om det här klassas som att ta på sig en tröja, men okej. Kom igen nu. Ja, bra jobb! Oj, vänta, bollen ligger här borta! Vänta nu, vi glömde! Sådär, där får du Mumbi! Okej, 1, 2, 3! Ja! Bra jobbat! Vidare nu! High five! Wow! Gick det bra Mumbi? Alltså, behöver du hjälp upp? Okej, det verkar som att Mumbi har det lite jobbigt just nu. Och nu ska Mumbi gå balansgång över helvetesgapet. Åh nej. Okej. Försiktigt. Mumbi! Det där var så dåligt. Du måste sikta bättre, det där blir straffpoäng. Okej. Jo, du vet hur det funkar. Straffpoäng till dig. Du tappar utanför hela tiden, Mumbi. Nej, Mumbi! Du trampar utanför igen! What? Mumbi, vad gör du? Du går i lava nu! Vad gör du för någonting, Mumbi? What? Vill inte du vara med oss och leka det här längre, Mumbi? Är det du inte vill? Okej, det kanske var lite svårt för Mumbi. Mumbi, vad läser du för bok? Få se på den där. Få se. Spelmästarens officiella... Det där ska vi inte visa nu! Mumbi! Vem tyckte du vann den här utmaningen? Skriv med i kommentarsfältet. Ha det så bra och bye bye!